lite för att man pausar den. Ja. Ska ladda lite här på telefonen. Ja, den här är kul. Ja. Hjelmar gick till drottningen och sa att han stod honom 50 kronor att drottningen hade ett födelsemärke på vänster skinka. På det svarade drottningen, det var lätt förtjänta pengar. Drottningen drog upp klänningen och visade offerten för Bellman. Nu förlorade 50 kronor, Bellman, sa drottningen. Ja, det gjorde jag, sa Bellman. Men titta i det här fönstret, för där står kungen och jag slog vad med honom att jag skulle få 1000 kronor om jag fick drottningen och visa arslet för mig. Alla på en gång. Ni respekterar jobbat då. Hur många simbyxor har en task? Med hjälp av sina tre söta. Är du ute och går i det farligt? Okej, okay. Men här ska jag tillbaka och hämta någon. Här Johan! Nej, jag tar det. Feeling que modo en toi n'a pas n'a pas.
Yeah.